Hallå allesammans och varmt välkomna till detta seminarium som verkligen ska ge sig in på de allra mest grundläggande frågorna om spelreglerna som avgör styrkeförhållandet mellan politik och juridik. Jag heter Karin Svanberg Sjövall, jag är vd här på Timbro. I den anglosaxiska världen, i USA och i Storbritannien, så har just den här typen av diskussioner en mycket mer levande och närvarande plats i nästan den dagliga debatten. Men i Sverige så har den levt en ganska undanskymd roll. Och jag tror att det kan vara en delförklaring till att många av de debatter som har följt på Lavaldomen eller på påföljdsfrågorna kring narkotikamålen också haft en lite yrvaken karaktär. Vi saknar helt enkelt vana av att resonera om de här termerna. Det finns, tror jag, en allmän känsla också av att vi befinner oss i en brytningstid som också gör att det är extra angeläget att prata just om den här typen av maktdelningsfrågor. För när populismen sköljer över Europa så är det inte bara ett stresstest för det politiska etablissemanget eller ett stresstest för de oberoende domstolarna, utan det är också ett stresstest för alla oss som intresserar oss för att bevara grundläggande fri- och rättigheter. Så därför så är jag väldigt glad över att kunna hälsa er välkomna till det här seminariet som också kommer att vara startskottet för en programserie som vi kommer att driva här på Timbro. De kommande 2 åren, det programmet kommer att ledas av mig tillsammans med Björn Hasselgren som sitter där borta, som är senior fellow här på Timbro. Och en avancerad jägerfantast kanske jag ska lägga till. Så innan vi börjar så skulle jag också vilja börja med att rikta ett särskilt varmt tack till Per Clareus och till Gunnar Strömmer som har hjälpt oss att organisera det här seminariet. Och förstås till den magnifika panelen för att ni har tagit er tid för att komma hit. Så med detta sagt så skulle jag vilja välkomna upp dagens moderator Gunnar Strömmer som är advokat på Gernandt och Danielsson, uttalar man det så. Mm. Och dessutom grundare på Centrum för rättvisa. Varmt välkommen. Tackar. Jag tycker att ni som ska vara med i panelen kan få komma upp och ställa er på en gång. Joakim Nergelius som är professor i rättsvetenskap i Örebro. Vill ni stå bredvid varandra här? Du kan få vara mitt emellan här lite. Fredrik Wersäll som är president i Svea hovrätt. Och så Caroline Syber som är ordförande i civilutskottet och riksdagsledamot för Kristdemokraterna. Jag tänkte faktiskt ta en praktisk fråga först. Jag tror en del av er har kommit hit på premissen att vi ska hålla på till 1:30 och andra har kommit hit på premissen att vi ska hålla på till 1:00. Det här måste ju hanteras på ett lämpligt sätt. Och då är det här mitt förslag att vi avslutar 13:15 och den som måste gå 1:00 kan resa sig och gå och ingen kommer att ha några så att säga synpunkter eller ta illa upp på något sätt. Så gör vi, tycker jag. Ja, den allmänna bakgrunden är väl egentligen den Karin har varit inne på den en del. Vi pratade med varandra och jag pratar med folk som jag känner både som är jurister verksamma utanför politiken. Där finns ju trots allt de flesta, men också de som är intresserade av såna här frågor i politiken. Och politiken är ju generellt sett ganska kortsiktig och rätt utspelsorienterad. Det finns inte så mycket plats för samtal om hur samhället ska utveckla sig på 10, 15 eller 20 års sikt, utan då får man liksom hitta andra sammanhang för att föra de samtalen. Det kan också möjligen vara så när man har grundlagsreformerat för första gången på vad det då blir, 25-30 år, så kanske man inte känner att vi ska hugga itu med nästa reform. I alla fall inte riktigt stora reform på en gång. Eller så vänder man på steken och ställer sig frågan, det här var så långt som vi kom den här gången, men vad borde hända om vi blickar lite framåt på reformsidan när det gäller konstitutionella frågor? Och då har vi pratat med varandra som en del av ert program här på Timbro, så ska jag lite, och Per som är på hovrätten, Per Clareus, som vi använder för att fiska upp Fredrik här, inte bara, men bland annat. Har sagt att vi kanske kan hjälpa till att tänka på ett par, tre, kanske till och med 4 seminarier av det här slaget under 1 år framåt eller så, som kan komma in i konstitutionella frågor från lite olika håll och kanter. Och var skulle man då starta? Och då tänkte vi att vi skulle lyfta en debatt som puttrar lite under, i varje fall, Aftonbladet Expressen-ytan, om man uttrycker sig på det sättet. Men den puttrar på lite olika håll. Hos domstolarna, lite grann hos åklagarna.
Fast också lite mer också bland en del politiska beslutsfattare som egentligen inte brukar tänka så väl, eller kanske man gör, men inte pratar så väldigt mycket om det här i det dagliga. Nämligen det som jag försökte fånga i den här rubriken. Är det så 20 år drygt efter medlemskapet i EU att politikerna i praktiken har abdikerat för juristerna? Har domstolarna så att säga överspelat sin hand där och blivit allt för aktivistiska under inflytande av den här, ska vi säga, europeiseringen också av liksom den svenska grundlags- eller konstitutionella modellen? Eller är det så att vi egentligen har fått det vi nu kallar det här för den nödvändiga maktdelningen, men man skulle möjligen också kunna säga en önskvärd maktdelning beroende på lite grann från vilket håll man kommer. Vi får väl egentligen försöka bena ut nuläget så som det ser ut idag under gång. Men bara för att på tre meningar säga det kan man väl säga att en utgångspunkt för dagen som vi formulerade den inbjudan i alla fall var väl den att Sverige kommer från en konstitutionell tradition där man har betonat väldigt mycket folksuveränitet. Alltså kort och gott de politiska beslutsfattarnas makt på möjligen bekostnad av andra delar så att säga. Det man normalt sett brukar säga ska ingå i en rimlig maktdelning, inte minst domstolarna då. Och att den här rörelsen, framförallt då efter EU-medlemskapet, Europakommissionen blir svensk lag, så har kanske vår modell närmat sig en något mer normal europeisk ordning där domstolarna och för den delen kanske också andra sammanhang där det finns jurister har fått mer inflytande och det har skapats någon slags balans eller konkurrens eller vad man ska säga mellan de här olika ställena. Och då har domstolarna klivit in också och dömt av frågor som man kanske traditionellt tyckte hörde hemma i politiken. Kvoteringsfrågor har vi haft med varandra att göra, Svea hovrätt till exempel, har vi möts kring. Eller när det gäller relationen mellan fackförbund och arbetsgivare, ganska uppmärksamma domar på det området. Men när det verkligen tände till oss, de politiska beslutsfattarna, det var när man tyckte att HD drog iväg lite grann i några domar som rörde straffrätten. För då närmar sig man kanske lite mer den dagliga politiska gärningen. Där har vi lite grann av bakgrunden och då vänder jag mig till dig Fredrik. För att 2014 tror jag att det var så skrev du en artikel i Svensk Juristtidning. Det kan vara så att alla här inte har den på nattduksbordet så att säga som daglig läsning. Men det finns nog en och annan som har det också. Det är lite olika världar som möts här. Men det är i alla fall en av de här liksom prestigefulla svenska juridiska tidskrifterna. Och där levererade du vad man ändå får man ändå säga att juristsammanhang var lite av en ganska ordentlig salva, i alla fall uppfattades det på det viset, mot Högsta domstolen och påstod, i alla fall har det tolkats på det sättet, att Högsta domstolen har dragit iväg i vissa avseenden och blivit alldeles för aktivistisk. Är det en riktig beskrivning av din artikel? Och hur skulle du beskriva, eller hur skulle du närma dig den här frågan för dagens seminarium? Ja, jag ska inte göra någon sammandrag av artikeln utan kanske säga vad som har varit min tes, nämligen att utgångspunkten är ju att domstolarna har fått jättemycket mer makt. Alltså den tsunami av EU-rättsliga regler som sköljer över oss, ofta av ganska låg kvalitet och ofta av ganska låg grad av konkretion, innebär ju konflikter med svensk rätt. Europakonventionens införlivande med svensk lagstiftning på 90-talet och alla avgöranden från Europadomstolen. Våra svenska politiker har levererat väldigt mycket makt till domstolarna. Jag tänker på hela miljöområdet. Man har fört över väldigt mycket av förvaltningsbeslut av traditionellt politiskt lag till domstolarna. Plan- och byggområdet, migrationsområdet. Det här innebär att vi domstolar, nästa steg förmodligen är barnkonventionen. De enda som kan uttolka en införlivad barnkonvention i domstolar. Det här är en konsekvent utvidgning av domstolarnas makt. Och när man talar om aktivism så menar jag definitivt inte att domstolarna utnyttjar den ökade makt som man har fått. För det är ju självklart, det måste domstolarna göra. Man måste avgöra de mål som man får in. Och är det en normkonflikt så är det en normkonflikt och då måste man ta ställning till det. Det jag menar med aktivism, det är en grundläggande förutsättning för domstolarnas maktutövning, som jag ser det, det är att legitimiteten i domstolarna bygger på att domstolarna tillämpar rätt som är skapad av andra. Och med aktivism menar jag en expansiv roll i förhållande till också till den här utvidgade makten. Och min tes är där att, och det framkom väldigt mycket i samband med olika seminarier som vi hade i Svea hovrätt, att
ju mer makt domstolarna får, desto viktigare är det att domstolarna håller sig inom ramen för den vidgade makten. Mm. Joakim, jag har med mig här en liten skrift. En liten stridsskrift. Alltså, känner Joakim, vet att det blir gärna stridsskrifter när du skriver. Men nu har jag inte med mig. Jo, det har jag faktiskt här. Den gavs ut här också för några år sedan. Stärkta men inte starka heter den. Eller heter den fortfarande. Och det var en liten skrift som du skrev apropå då den senaste grundlagsreformen där ju då domstolarna bland annat, det vet jag att Johan Hirschfeldt som ju var med som primus motor där, ja du är lite blygsam men jag säger ändå detta, gläds inte minst då att domstolarna fick ett eget kapitel för första gången i regeringsformen och sådär. Men när man läser den här Joakim så får man intrycket att du fortfarande tycker att domstolarna har i grund och botten alldeles för svag ställning i vår modell. Och att, om man nu ska tala om aktivism, beroende på hur man definierar det här då, men att domstolarna närmast håller en för låg profil i förhållande till de politiska beslutsfattarna. Är det en vantolkning? Delvis. Alltså den här boken kom ju 2011, eller boken är för mycket sagt kanske, men den kom ju 2011. Det var ju precis efter att grundlagsreformen hade genomförts. Och det tyckte jag tyckte också att reformen var... jag hälsar ju den med glädje, alltså att domstolarna fick ett eget kapitel och att uppenbarhetskravet vad gäller lagprövning togs bort. Alltså det blev lättare för domstolar att åsidosätta lagar som strider mot grundlag eller Europakonventionen. Samtidigt förekom det då en hel del utredningar som ville begränsa rätten att överklaga. Man inskränkte rätten till muntliga förhandlingar i hovrätt och det var diverse utredningar som helt enkelt såg domstolarna som ett sparobjekt, eller man insåg inte domstolarnas egen art. Jag reagerade mot det. Det fanns utredningar om muntlig rättegång. Det fanns något som hette målutredningen som förde lite märkliga resonemang. Och man såg då från politiskt håll var domstolarna bara en myndighet bland andra, och jag ville mer betona att domstolarna har specifika uppgifter. Jag vände mig också mot det här talesättet och det här hemska uttrycket rättskedjan som förekommer här och var, som tycks innebära då att polis, åklagare, domstolar, kriminalvård och alltihop bara är en och samma organism. Och jag menar att så är det inte, utan det här är olika myndigheter med olika uppgifter och man måste ha respekt för deras egenart. Och av de här olika kanske då domstolarna har specifikt viktiga uppgifter i en konstitutionell demokrati, vilket nu också då hade kommit till uttryck i grundlagen, vilket var bra. Men sen så kom det ju ett antal mål, framförallt då från Högsta domstolen. Vi har 2012, Manga-domen angående yttrandefrihet och där man då gav regeringsformen företräde. Vad handlade den om det på 30 sekunder? Tecknade bilder som skulle kunna tolkas som barnpornografi men som inte föreställde levande personer. Och där HD då kom fram till, i motsats till de lägre instanserna, att ett innehav av sådana inte var straffbara med åberopande av regeringsformen. Sen kom då de som jag väl tycker kanske är de praktiskt viktigaste lagprövningsmålen egentligen genom tiderna, om frågan om skattetillägg och samtidigt straff för, alltså dubbelbestraffning för skattebrott. Jag tycker att de är särskilt viktiga av det skälet att det är en så pass vanlig situation. Väldigt många lagprövningsmål som jag och andra har diskuterat under de senaste 20 åren har ju gällt egentligen ganska udda situationer, företeelser som inte förekommer så ofta. Men mål om då skattetillägg och skattebrott, det förekommer ju flera tusen sådana per år i svenska domstolar. Och när HD då efter en dom från EU-domstolen kom fram till i juni 2013 i plenum att man kan inte fortsätta att ha dubbla straff, så var det ju en slags normprövningssituation, en normkonflikt där man tog ställning då för Europarätten som fick väldigt stor inverkan på ett praktiskt viktigt och ganska stort rättsområde. Och sen 2014 så gick man vidare med skadestånd också på grund av kränkning av regeringsformen angående en person som hade förlorat sitt svenska medborgarskap på felaktig grund. Och 2015 kom det en intressant dom om att tryckfrihetsförordningen har företräde framför viss säkerhetslagstiftning angående försvaret. Alla de här domarna, där sätter man alltså då grundlag och Europakonvention för vanlig lag. Och därigenom så inskränks så att säga politikernas handlingsfrihet. Och jag tycker i grunden att det är väldigt bra. Därför att oftast, jag tror att man kan utgå från att de överordnade normer som har slagits fast i grundlagen och Europakonventionen och delvis också i EU-rätten har en mer långsiktig karaktär. De är mer överordnade egentligen för en god samhällsutveckling än vad kortsiktiga politiska mål är. Däremot kan jag bara säga att jag kan ha något större förståelse för den typ av resonemang som bland andra Fredrik Wersäll har fört, som handlar om, vad ska vi säga, lagtolkningssituationer där man upplever att kanske HD har gått in och gjort egna lagtolkningar.
som går emot politiska intentioner. Det kan gälla då narkotikabrott eller livstidsstraff för mord eller annat som har varit uppe. Jag vill inte kommentera de enskilda fallen, möjligt att vi kan återkomma till det, men jag kan bara säga att principiellt är det en lite annan situation. Det är inte lika angeläget för mig att HD eller någon annan ska på egen hand tolka förarbeten och föra egna resonemang om vad som är lämpligt, som det är att man markerar när det är en tydlig normkonflikt att det finns andra normer som står över den svenska lagen. Det är alltså någonting mycket mer centralt. Och jag tänker att vi ska faktiskt komma tillbaka till några av de här fallen, inte för att det ska bli ett supermateriellt juridiskt seminarium, men bara för att ta ner ett par nivåer och kolla på några praktiska situationer. Men först till dig, Caroline, som nu får representera både politiken brett, borgerligheten brett och allt möjligt brett, eller på att säga. Nej, men om man tittar bakåt en 10, 15, 20, 30 år, så har det här med rättsstaten och att så att säga balansera upp det här folksuveränitets dogmen, eller vad man ska säga, med mer maktdelning. Det har varit ett rätt viktigt tema för borgerligheten i lite vid, slarvigt uttryckt bemärkelse. Men nu tycker jag mig höra en del gnölande, om man får använda det uttrycket, på lite olika håll och kanter. Också då bland borgerliga politiker om att domstolarna liksom har i vissa avseenden lite överspelat sin hand. Det gäller ju inte minst på straffrättens område när det gäller narkotikabrotten och livstidsstraffen. Hur är egentligen stämningsläget i riksdagen i stort? Jag vet inte om det blir för stor fråga när det gäller de här frågorna, men inom borgerligheten kanske. Och hur ser du själv på rubriken för dagens seminarium? Nej, men alltså, jag tror så här, det som Karin sa i sin inledning, så är det en känsla, och jag tror verkligen att det stämmer, framförallt när de här narkotikadomarna kom från Högsta domstolen. Då gick det från att det kanske var en känsla som folk gick och bar på till att det blev ett lite större uttryck. Jag tycker ändå att både Fredrik och Joakim i sina inledningar ändå visar lite skillnaden, att vissa saker kanske är just grundlagsfrågor. Jag tyckte att vi hade en helt annan debatt om Mangadomen i riksdagen än till exempel vad vi hade då, om man ska prata om de här typiska straffrättsliga. Och där tror jag, alltså dels för mig så är det så här att juridik är politik och politik är juridik. När jag pluggade i USA så var det jättetydligt. Där är det ju också, man går ganska mycket från en ganska lång karriär i juridiken in i politiken, och det ses som en erfarenhet, och sen kan man gå tillbaka sen igen när man lämnar politiken och blir domare. Det är lite mer svängdörrar, det är inte samma sak. Och då blev jag lite förvånad sen när jag kom tillbaka till Sverige och fortsatte på juristlinjen, att det var så himla så att här är politiken, den kan vara lite smutsig, här är juridiken, den är ganska fin, och de har inte så ofta med varandra att göra. Och för mig då som är jurist och politiker, så känner jag också att ibland så tror jag en del av mina kollegor liksom blir så här förvånade också, men det var ju det här vi skulle komma fram till, varför tolkar de det så här? Och ibland kanske det beror då på en okunskap, eller att det faktiskt finns normer som står över, eller att saker också, det sker en utveckling. Men i vissa fall så tror jag också att man får fundera på så här, okej, men här gjorde vi ändå en tydlig politisk markering att vi vill ha en förändring. Varför fick den då inte effekt? Och jag tror att det var lite när den debatten drog igång på riktigt, vilket det nog ändå gjorde, tror jag, efter en del av de här straffrättsliga domarna, som det nog blev lite mer också på riktigt. Och där tror jag någonstans att ja, det är nog en skillnad, men då tror jag en hel del politiker funderade lite både över liksom maktfördelning och rollfördelning. Och jag tror verkligen att det är så. Jag tycker att även en hel del myndigheter idag spelar en helt annan roll. Och jag tycker politiskt så hänvisar man otroligt ofta till myndigheter när man nu ska fatta en del jobbiga politiska beslut. Att myndigheterna säger ju det här. Så att vi har i svensk politik haft en otrolig, faktiskt om man tittar som du säger på 30 års tid, så har både maktfördelningen och rollfördelningen förskjutits, och det har inte bara med ett medlemskap i EU att göra. Det har ganska mycket andra parametrar. Jag tänkte, vi kommer tillbaka till de här straffrättsliga domarna lite. Ska vi försöka bottna den frågan lite, i alla fall ett snäpp djupare. Och då har jag några case här, som det heter, som har varit omdebatterade på lite olika sätt och vis, så ska vi försöka stämma av. Jag först tänkte att vi skulle ha röda gröna skyltar, men ni är ju alla seriösa personer, kanske tycker det blir för mycket hepp hepp och hehe, eller vad var det Palme sa om Adelsson. Så vi avstår från dem. Men jag tänkte bara nämna några konkreta fall. Sten Heckscher, som inte, nu vet jag inte exakt hur han själv skulle etikettera sig, men jag har inte uppfattat honom som en aktivistisk högerman, om jag uttrycker mig så, när det gäller konstitutionella frågor.
Han var intervjuad i tidningen Advokaten i samband med, tror jag, sin pensionering, då det gjordes en så kallad festskrift. Ni som heter jurister, det görs festskrifter till prominenta jurister vid lämpliga tidpunkter, oftast när man fyller jämnt eller ska gå i pension. Och det är många av oss som förmodligen aldrig, som är jurister, men förmodligen ändå aldrig blir föremål för sådana festskrifter vad det lider, men man kan sikta på det. I Heckschers festskrift så fanns det just en diskussion om ett antal sådana här frågor. Och den här intervjun med honom var ganska uppfriskande, tycker jag. Då nämnde han ett exempel från Högsta förvaltningsdomstolen där han ju avslutade sin bana som ordförande. Där man hade fått en delning i mitten, så att säga, i sitsen. Och frågan gällde den här. Jag vet inte hur många av er som har föräldrar som är pensionärer numera som åker till Folkets hus i Björna, som är mitt fall, från Övik. Eller Gideå, och kolla på Metropolitan-föreställningar som numera sänds ut på videolänk ut till folk och fä, höll jag på så här, runt om i riket. Och då var det på något ställe där man hade skänkt ut alkohol där. Och så kollar någon nitisk tjänsteman vad som står i alkohollagen egentligen. Jo, men vid operaföreställningar på Operan, så att säga, där får man göra det. Men den här situationen täcktes inte av den här regleringen. Och den här frågan hamnar i Högsta förvaltningsdomstolen och den klyver domstolen i mitten. Där aktivisterna, anförda av Heckscher, säger att det här är en lucka, det är en liten fråga, den här täpper vi till. Det här ligger väldigt nära en vanlig operaföreställning, så det är klart att de ska få skänka ut alkohol där. Men att andra halvan i princip säger att den här frågan måste vi överlåta till lagstiftaren att reglera. Och då undrar jag, gick Högsta förvaltningsdomstolen för långt? Fredrik? Du begär att jag ska döma av ett fall som den högsta förvaltningsdomstolen säkert funderade ganska länge på. Ja, det är inte främmande, tror jag. Okej. Nej, men det är, från mina utgångspunkter är det självklart att domstolarna måste fylla ut luckor. Och det gör man ju. Alltså, skadestånd till anhöriga i samband med dödsfall och sådär. När man ser uppenbara rättspolitiska behov som inte är lagstiftat, så ska man täppa till dem. Absolut, det är en uppgift för domstolarna. Men man måste sätta gränsen för där lagstiftningsuppdraget, så att säga, rättsbildningen genom rättstillämpning blir så pass omfattande och så pass ingående så att detta är inte rimligt att domstolarna gör, utan detta måste lagstiftaren göra. Och typexemplet är ju när det kan få jättestora budgetkonsekvenser. Det får konsekvenser på angränsande rättsområden. Det kanske får betydelse i många andra avseenden som en domstol som inte har tillgång till lagrådsremissförfarandet, ingen remissbehandling och bla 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 har tillgång till. Så okej, jag tyckte det där lät som ett ganska bra dom. Ja, du ser det. Vi går till straffrättsdomarna. Vi kommer att sluta med den svenska regeringsformen, så har ni klart för vart vi är på väg här, så att säga, via Europakonventionen också. De här två straffrättsdomarna, det var flera domar, men de här frågeställningarna, så att säga. I det ena fallet, bara för att förtydliga det då, så gällde det påföljde vid narkotikabrott, kort och gott. Och om jag summerar detta lite på ett par meningar, lite summariskt, så gjorde också domstolen egentligen så att man kastade ut ett tabellverk, kan man säga det, som var ganska etablerat i domstolarna, vilka straff man ska få vid olika typer av brott. Och man motiverade detta med egentligen att det har funnits ett behov av det här, men lagstiftaren har så att säga inte klivit in och tagit sitt reformansvar. Och i avsaknad av den typen av åtgärder från lagstiftarens sida kliver vi nu in och gör jobbet när det hamnade på vårt bord. Kan man säga så? Kan man säga. Det är en situation. Den andra situationen då den här, den som nu har jagat upp inte minst många av mina moderatvänner. Jag, bara för att flagga här igen, för första gången på 15 år så har jag ett partipolitiskt uppdrag också. Sitter i Moderaternas partistyrelse. Jag inser att det som verkligen fick blodet att koka där, det är ju när man inte får igenom sina straffskärpningar. Och då var det kort och gott så att man en väldigt stor grej ändå för alliansregeringen var att få till en straffskärpning när det gäller livstidsstraff, så att säga. För er ska dömas till livstidsstraff, kort och gott, när man har gjort sig skyldig till mord.
Men Högsta domstolen säger då i en uppmärksammad dom här då att det här framgår inte, den beställningen framgår inte av lagtexten, utan den framgår egentligen av motiven. Och så hänvisar man till legalitetsprincipen. Alltså ska man få ett så kännbart straff, så bör det rimligen framgå av lagtexten. Och då kan man säga, och då hänvisar man, och de pekar på att lagrådet har sagt att man borde, så att säga, använda sig av en annan teknik, man borde framgått av lagbestämmelsen och så. Och jag vet, jag har läst att riksåklagaren köper inte riktigt Högsta domstolens syn på legalitetsprincipen. Men, och vi kan säkert diskutera det här materiellt också, men min poäng är egentligen den här. I det första fallet med narkotikadomarna, då som att lagstiftarna har inte gjort sitt jobb, reformjobb, vi gör det åt dem. I det andra fallet har också domstolen i alla fall, ska vi säga, en principiell utgångspunkt. Och legalitetsprincipen finns ju faktiskt i regeringsformen. Och den finns uttryckt i Europakonventionen och så. Kort och gott, om vi tittar på de två typsituationerna. Högsta domstolen eller domstolarna större utrymme när man rör sig kring, ska jag säga, legalitetsprincipiella frågor än i det första fallet när man bara tycker att lagstiftaren har varit lat och inte gjort sitt jobb. Joakim? Ja, kanske något. Det är inte riktigt mitt specialområde det här, men man kan väl säga som så att just det här med legalitet och förbud mot retroaktivitet och den typen av aspekter är ju, gör sig ju gällande starkare på straffrättens område än på andra. Mm. Sen att jämföra de här två domarna och säga den ena mer motiverad än den andra, jag vet inte riktigt, det är väl kanske inte riktigt någonting som jag känner mig att jag riktigt kan avgöra faktiskt. Men man kan väl säga som så, den här aspekten är bara att en viss sak framgår inte av lagtexten utan enbart i förarbetena. Och det är inte tillräckligt. Där finns ju en liknande dom faktiskt från Högsta förvaltningsdomstolen som då hette Regeringsrätten, som blev ganska uppmärksammad här i Stockholm för ungefär 20 år sedan, som gällde motorvägsbygget Norra länken. Där var det ju samma situation, att man upptäckte, eller man tyckte sig se en motsättning mellan förarbetena till miljöbalk och naturvårdslagen, där det uttalades att man skulle kunna bygga på det här sättet, men inte i själva lagtexten. Och då gav man alltså lagtexten företräde. Mm. Det blev ganska omdiskuterat på den tiden, men man kan möjligen se det som ett uttryck för en legalitetsprincip. Mm. Och med samma resonemang skulle man då kunna säga att HD:s dom här i det här målet om livstidsstraff har visst fog för sig. Men jag kan samtidigt, som jag sa innan, jag har lättare att förstå ändå att det blir diskussion kring att domstolarna går för långt när det gäller just den typen av lagtolkningsfrågor. Mm. Givet att, låt säga, den politiska viljan är någorlunda tydligt uttryckt, än vad jag tycker är rena normprövningsfrågor där det handlar om en normkonflikt och domstolarna markerar att den högre normen ska ha företräde framför en vanlig lag. Det tycker jag på något sätt är mer fundamentalt än just den här typen av lite mer oklara lagtolkningsfrågor. En ytterligare sak bara. I den här domen om Blake Pettersson, alltså skadestånd på grund av att han hade mist sitt svenska medborgarskap, där beslutade HD med rösterna 4-1 att han skulle få 100 000 kronor. Han hade då varit utan svenskt medborgarskap i ett stort antal år. Han blev berövad på ganska märkliga grunder. Och han kunde inte ansöka, han ville bli polis, så det kunde han inte. Han kunde inte ansöka till polishögskolan. Han kunde inte göra lumpen, det är i och för sig inte så många som kan göra det nu för tiden, men, eller får göra det, hur man nu ska se det. Men, och han hade en del, han fick inte rösta, det var en hel del annat han hade gått miste om. Den avvikande dissidenten där, justitierådet Carl Lissendorff, menar att det här var i och för sig upprörande, men de här bristerna måste lagstiftaren täppa till. Det var ju uttryckligen vad hon sa. Och jag menar att det där är lite svårt att ta till sig, det resonemanget, just när det gäller skadeståndsrätt. För att då hänvisar man ju till ändringar i skadeståndslagen som borde ske. Och den har alltså inte på de grundläggande punkterna ändrats sedan den antogs 1972. Utan utvecklingen har helt och hållet skett i praxis. Rättsutvecklingen har helt och hållet skett i praxis, det vill säga genom domstolarnas verksamhet. Det har funnits väldigt kvalificerade utredningar, bland annat som Johan Hirschfeldt ledde, från 2010 om att skriva in utvidgade skadeståndsmöjligheter för kränkningar av Europakonventionen i skadeståndslagen. Men de har inte lett till några åtgärder, de har blivit liggande. Möjligt att det kommer att ändra sig nu, men det har alltså inte hänt någonting. Och då tycker jag inte att man bara kan avfärda det här och säga att det här är en brist, men det måste lagstiftaren rätta till. Utan där tycker jag, just i en sån situation tycker jag att majoriteten i HD, fyra domare, hade helt rätt alltså. Alla här inne tycker inte det. Ombuden sitter faktiskt i Blake Pettersson-målet. Jag var med som ombud från början. Det var ett av de mål som Centrum för rättvisa drev. Sen när jag fick sluta för att Clarence Gafford istället skulle bli chef, får man också släppa från sig alla roliga mål, bland annat Blake Pettersson-målet. Men jag tänkte, du ska få kommentera det kort, tänkte jag, Clarence. Men först Anna Skarhed, justitiekansler och motpartsombudet.
i det och många andra trivsamma mål som vi haft tillsammans. Du är ju rätt sur på Högsta domstolen egentligen. Jag vet inte om det gäller största allmänhet, för du har ju själv hängt där ett tag. Men, nej, men du tycker att de gick snett när det gäller Blake Pettersson, eller hur? Det är bara jag som kör lite showmanship. Men ja. Nu händer något. Ja. Okay. Jag delar Kerstin Kalissendorfs uppfattning här. Och det må vara fel eller rätt. Men det är den uppfattning jag har i det här fallet. Och då handlar kanske det om att det här är en så återigen, det här är en så grundläggande förändring som Högsta domstolen initierar med det här målet. Och då går jag tillbaka till det Fredrik sa nyss, att när Högsta domstolen gör detta, då har man inte hela spektret utav de olika frågor och de olika komplikationer som finns i detta klart, eller man kan så att säga inte reda ut och man kan inte redovisa det, och det innebär för mig som kanske en enkel skäl att för domstolarna framöver så skapar detta förvirring och osäkerhet, och då är min uppfattning att det skulle varit bättre om Högsta domstolen, precis som Kerstin Kalissendorf sa, allvarligt, detta är någonting som måste hanteras, och sen skulle det ha utretts på det sätt som vi brukar göra när det gäller lagstiftning i Sverige. Om man jämför, jag bara för en följdfråga, bara för de som inte nu har följt det här på supernära avstånd, kan man säga att en debatt och en utveckling, rättsutveckling ända sedan 2000 någon gång har ju varit huruvida det ska utgå, man ska få skadestånd om ens grundläggande rättigheter enligt Europakonventionen kränks. Och det här var väl egentligen första gången då som Högsta domstolen tog ställning till en motsvarande frågeställning i, när det gäller en rättighet som inte skyddas av Europakonventionen utan som skyddas av vår egen grundlag, nämligen vårt svenska medborgarskap så att säga. Och det finns ingen tydlig regel i regeringsformen som säger att det ska utgå skadestånd vid kränkningar av regeringsformen, och då uppstår den här frågan, kan domstolen ta klivet eller borde man invänta lagstiftaren? Det är väl egentligen och då det som är... tycker jag att det här är en fråga som ändå i hög grad är politisk också. Juridik är politik, och det här tycker jag då liksom går över på den sidan. Clarence, här kommer en mikrofon. Hur ser du på saken? Clarence Crafoord heter jag, precis. Jag är då chef för Centrum för rättvisa och var ju ombud för Blake Pettersson i HLD tillsammans med Sebastian och kompani. Så vi har ju haft lite argumentationsutbyte redan, så att säga. Men det kan vi ju fortsätta så här postfestum naturligtvis. Vill man ju göra. Nej, men till den här bilden så tycker jag ganska mycket ändå är sagt. Man kan konstatera att det här avgörandet om Blake Pettersson kom inte så långt efter att grundlagsutredningen var färdig, och i den hade politikerna brett sagt att fri- och rättigheterna i andra kapitlet i regeringsformen är avsedda att få fullt ut genomslag i rättstillämpningen. Det är ju om inte annat än liksom en legitimitet för det här beslutet. Det är en sak. En annan sak är det som Joakim tog upp, som jag tycker också gör det här beslutet väldigt naturligt och väldigt logiskt. Och det är att den svenska lagstiftaren har redan i början på 70-talet sagt att ofullständigheter så att säga, i fråga om skadeståndsrätt som det här målet handlade om, det är domstolarnas uppgift att fylla ut det. Och här hade vi en situation när rättigheterna i Europakonventionen, när de kränktes, så ska det leda till att enskilda ska kunna få skadestånd. Samma sak när det gäller EU-rätten. Det skulle egentligen, det motsatta hade inneburit att de enda fri- och rättigheterna som tillkommer enskilda som inte skulle kunna leda till en skadeståndsupprättelse för en enskilda, det är de som har grundlagsstatus. Och det skulle också vara rent logiskt väldigt svårt att acceptera, tycker jag. Så att summan av kardemumman är ju att jag tycker att det här var bara bra. Och jag tycker också att det är välgörande och viktigt för Sverige att vi får ett eget fri- och rättighetsskydd som inte är beroende av Europadomstolen eller EU-domstolen. På det här sättet så kommer de fri- och rättigheter som vi själva har beslutat om här i Sverige i regeringsformen, det kommer närmare oss, och det kommer bli allt viktigare med tanke på hur arbetsbelastningen och annat ser ut i Strasbourg och Luxemburg. Så det finns många skäl för att det här var ett bra beslut. Skulle du vilja skicka vidare, Mikael, till Johan Hirschfeldt här? Och sen ska vi gå vidare till Caroline, tänkte jag. Nej, men för att ett parallellspår här, Johan, har ju varit... Johan Hirschfeldt, din företrädare som president,
i hovrätten, Fredrik, och med mera. Med mera. Nationell krishanterare när det riktigt kör ihop sig för staten, så ringer man Johan Hirschfeldt. Så, inte längre. Nej, det borde ni göra, staten, i högre grad. Det finns en parallell utveckling här, nämligen när det gäller Europakonventionen. Och där får man väl också säga att lagstiftarna aldrig så att säga, fört in någon lagbestämmelse som säger att det ska utgå skadestånd vid kränkning av Europakonventionen. Utan det här är ju någonting som har utvecklats gradvis under viss friktion mellan ombuden å ena sidan och staten å den andra under en tioårsperiod så att säga. Och lite skulle man, om man var lite kritisk, säga som lite gästen efter degen, kommer man kanske ändå på att eftersom det här nu är gällande rätt så borde man kanske, det borde kanske också framgå lagen. Då ringde man då i varje fall då till Johan Hirschfeldt och sa, kan man inte ha en utredning om det här och komma fram till något lämpligt? Och det är egentligen två frågor, Johan. Det ena är så att säga, tidpunkten när man tillkallar en sån här utredning, givet att det här rättsutvecklingen har redan pågått och domstolarna, rättigheten finns ju redan där utan att lagstiftaren har gripit in. Och det andra är när du väl ser ihop den här utredningen, som väl mobiliserade mycket prominent folk i Juristsverige så att säga, ja, då blev det ju en hyllvärmare, i varje fall hittills. Hur ser du på det? Ja, nej, det är inte första gången vi har fått hyllvärmare. Ibland ligger det länge, de här utredningarna om om domstolarnas ställning som jag höll på med i början på 90-talet, slutet på 90-talet. De avsatte ju resultat först 2010, så att man får ha lite tålamod ibland. Men det här, här blev det ett bra remissutfall på den här utredningen. Men sen kom det här om regeringsformen och skadeståndsrätten, Play Pettersson-fallet, också in i bilden och komplicerade det hela för lagstiftaren naturligtvis, för där hade man inget beredningsunderlag i den delen. Men, och så har det blivit liggande, men, och det kanske också har varit resursskäl bakom det, vad vet jag. Nu tror jag att det finns ett tillkännagivande från riksdagen om att det här ska upp. Och jag har hört att arbetet i justitiedepartementet har återupptagits på det här området. Men då har man ju nu en mycket svår fråga att hantera i anslutning, som också då fordrar lagstiftaransvar, nämligen skadeståndsansvar, eller inte bara skadeståndsansvar utan frågan om rättsmedel för det är skadestånd, det är det yttersta rättsmedlet som kan vara tillämpligt när det gäller kränkning av Europakonventionen. Och det här rättsfallet Blake Pettersson, det handlar ju om en absolut rättighet i regeringsformen som inte har någon motsvarighet i Europakonventionen. Men vi kan trassla till det här ganska ordentligt bara genom att tänka på religionsfriheten som är absolut i den svenska regeringsformen. Låt vara med kanske ett mera avgränsat område än i Europakonventionen där den är relativ. Och vad som händer då vid kränkningar vid domstolsprövning, det kan man ju fråga sig. Och sen har vi alla de rättigheter som är relativa i regeringsformen, yttrandefriheten, tryckfriheten etc. Så att här finns ganska stora problem. Ja, du behöver inga passningar för du gör det ändå, men det kan du göra. Ja, okay. Och bara innan vi skickar till Caroline, hur ser du på detta då att den här rätten till skadestånd, den var ju så att säga redan etablerad genom domstolarnas praxis när man väl kom sig för att tillsätta en utredning. Skulle så att säga Sverige vara ett bättre land? Skulle den svenska rättsstaten vara starkare? Skulle tingens ordning vara mer balanserad om vi först hade fått en ordentlig utredning, sen en bestämmelse och sen upprättelse inklusive skadestånd för människor som får sina grundläggande rättigheter kränkta? Eller kan den här, så att säga, det här samspelet som har en liten annan kronologi, det kommer enskilda människor till domstolar, det blir konkreta fall. Domstolarna måste tillämpa de här lite mer abstrakta normerna på konkreta fall. Kommer fram till att det vore otillständigt om det inte blev skadestånd. Och lagstiftaren plockar upp stafettpinnen och så att säga hanterar detta under gång. Är det från, nu blir jag lite högtid här, från demokratiska utgångspunkter en mycket sämre ordning? Alltså just på skadeståndsrättens område som vi har talat om så ska domstolarna ha en betydande roll för att utveckla rättssystemet. Det är tradition och det tror jag kanske också är ganska klokt. Men,
Men visst, det här har ju väldigt stora, det är väldigt stora symbolvärden i den här frågan. Och symbolvärden som har med också den faktiska rättstillämpningen att göra. Och då tycker jag det är en lagstiftarfråga. Så att, det är bra att det bereds nu igen. Någon gång kommer det väl att förtydligas kanske, får vi hoppas. Caroline, hur ser du på det då? Nu, just den kronologin, så att säga, samspelet i den frågan, där egentligen det här drivs fram genom domstolarna. Sen så tar lagstiftaren tag i frågan, möjligen då lägger det på hyllan så att säga, men nu kanske verkar komma. Tycker du att det från demokratiska utgångspunkter är så att säga problematiskt att det här har slagit igenom egentligen domstolsvägen först och att bollen sen kommer till lagstiftaren? Det kan vara problematiskt, kan jag i och för sig tycka att det är, men jag tror i och för sig inte att, vi kommer ha sådana situationer någon gång i alla fall. Jag tror att nu, som sagt, just det här att recensera domar, för mig är det främmande. Men om jag bara ska säga kort, så tror jag att just den här första, hade det varit en enig domstol som bara hade täppt till en lucka, då hade vi nog inte fått en diskussion huruvida det egentligen var lagstiftning eller inte, utan då hade man nog tolkat att det var en lucka. När en domare påtalar att vänta här nu, det här är nog en politisk fråga, då tycker politikerna bra. Och jag tror lite samma sak med den här skadestånd. Hade man varit helt enig, det kanske fortfarande hade varit en diskussion efteråt om kunde man lyfta andra liksom rättsprinciper, vad kom domstolen för? Men när, så fort någon påtalar att det är politik, då kommer ju politikerna att ta den bollen. Om inte annat för att man känner en press och att man måste agera på något sätt eller inte. Men jag tror att säga så här, vilken ordning är bäst och inte, det är såklart att det är väl alltid, nu låter man väldigt så politiker, att saker och ting är berätt, utrett och berätt och liksom remitterat. Det är såklart att det alltid är en fördel. Men jag tror aldrig att man kan bereda och vara förberedd på alla situationer ändå. Mm. Fredrik, nu har jag ju nyss tvingat dig att recensera så att säga Högsta förvaltningsdomstolen. Om du nu skulle ge dig på att ge några råd till lagstiftaren. Nej, men om man vänder på steken lite här och inte om vi ger domstolarna the benefit of the doubt lite för ett ögonblick och tänker, vad kan lagstiftaren lära sig? Jag tänker både av den här utvecklingen som vi nu har belyst när det gäller fri- och rättighetsskyddet, men också för den delen när det gäller straffrätten. Skulle man vara sån, skulle man kunna säga, ja, men om man bara hade skrivit in det i lagbestämmelsen så hade man ju fått igenom det, så att säga. Alltså, är det så enkelt som att lagstiftaren bara måste tänka över sin lagstiftningsteknik här, så att säga? Eller vad kan lagstiftaren göra för att återta kommandot lite grann om det är så att man upplever att man har tappat det lite? Så, jag tycker frågan är väldigt mycket mer komplicerad än så egentligen. Alltså, om jag ser på det här narkotikamålen som började 2011 var det, va? Så var det ju så att, för att titta på samspelet, att genom en domstolsdriven utveckling så hade straffen för narkotikabrott skenat iväg på ett sätt som var väldigt nästan otillständigt. Och Högsta domstolen hade spelat med i den utvecklingen på ett alldeles påtagligt sätt. Då reagerade bland andra justitieministern och regeringen och tillsatte en utredning där jag för övrigt var ordförande, som fick uppgift att titta över de här bestämmelserna. Vi var färdiga med vårt förslag i princip. Vi skulle lägga det ett par månader senare. Och det förslaget var i princip identiskt med det förslag som nu har kommit till riksdagen. Som nu förmodligen kommer bli genomfört. Och i det skedet, trots att Högsta domstolen vet om att den här utredningen finns, att man är färdiga i princip med mitt förslag, så säger Högsta domstolen, egentligen utan förvarning och utan att bereda frågorna med parterna, så vitt jag förstår, att nu genomför vi den här förändringen själva. Vi orkar inte vänta på lagstiftaren. Orkar var väl inte det ord de använder, men vi tycker inte att vi kan vänta på lagstiftaren. Och så kan man göra. Det är absolut helt möjligt för domstolen att göra detta. Men i min värld så blev det en lite konstig ordning. Alltså, jag har stor sympati för den förändring som Högsta domstolen gjorde. Och det var ju bland annat därför vi skulle lägga ett sånt här förslag som ju i slutändan var rätt lik det som Högsta domstolen genomförde. Men från mina utgångspunkter, för att återvända till det jag sa inledningsvis, så är det här en sån stor förändring
att det är rimligt att lagstiftaren har ett ord med i laget. Sen kan jag säga det att jag har ju fått reaktioner från, också från politiker som har sagt att ja, men det var då vår förväl att Högsta domstolen gjorde detta, för själva hade vi aldrig orkat med en sån här dramatisk förändring. Men från principiella utgångspunkter tyckte jag att man kunde fundera på detta. Och där tyckte jag egentligen att lagstiftaren tog sitt ansvar. I andra fall, som beträffande Johans utredning, så är det väl uppenbart att man hade kunnat agera snabbare. Men jag förstår också att det komplicerades av det här Blik-Pettersson-målet. Det som jag är oroad av, ska jag säga, när det gäller lagstiftningen på de områden som jag kan överblicka, framförallt straffrätten, det är att man duttar för mycket. Alltså man går in på små frågor som är av intresse för stunden. Det, straffet för mord kan vara en sån, men det, även om det inte är en liten fråga. Så lämnar man hela påföljdsområdet egentligen intakt, och trots att det finns uppenbara förändringsbehov. Det som jag är oroad över, det är att man, bland annat mot bakgrund av det parlamentariska läget, har svårt att genomföra de här systemförändringarna, den här systemöversynen, den här långsiktiga rättsvården. Och det är klart att orkar man inte detta, då öppnar man ju flanken för aktivistiska domstolar. Det är alldeles uppenbart. Caroline? Nej, men, och jag tror det är lite historia också, de här narkotikamålen, där det var liksom så här, det såg helt annorlunda ut på 90-talet. Och då var ju liksom Högsta domstolen tyckte då att nu skulle straffen upp, då var de ju för låga. Och sen så kom det tillbaka då när politikerna tyckte, men varför går man bara från tabell, och de blir ju alldeles för låga. Så att jag tror att hade det varit en annan historik och funnits liksom en röd tråd i hur man ändå såg på det, då kanske inte hade varit. Nu blev det, tycker jag, för första gången så började även en del av mina tidigare professorer på universitetet säga, ja, du ser att det här händer när vi nu får väldigt så ideologiska domar i högsta. Alltså, jag, helt plötsligt, vilket inte är så vanligt kanske, att jurister börjar recensera andra jurister så tydligt, och kanske lite utifrån ideologiskt perspektiv. Och att här, det här är så tydligt att de driver en, nu driver de någonting där. Och det kan jag säga att det har jag inte hört tidigare. Men det som jag tror, varför det blev en så stor diskussion politiskt om det också, var ju för att det pågick ett arbete. Och sen när den här lagstiftningen också kom, då var den ny. Och det får man ju ändå ge jurister. Vi är ju duktiga på att försöka hitta liksom små luckor eller gråzoner. Och så. Det är ju lite det vi liksom lever för. Men att då säga att det stod inte explicit i lagen, det var ju fortfarande, man kunde inte säga att man inte riktigt förstod vad lagstiftaren ville. Det hade varit annorlunda om det hade varit kanske en 40 år gammal lagstiftning. Så att i det här fallet så kändes det ju också, tror jag, från ganska många politiker håll, att man bara försökte hitta en ursäkt för att gå sin egna väg. När lagstiftaren kände att de var tydliga, även om det inte stod explicit i lagtexten. Vi ska tänka släppa in några publikfrågor. Vi tar Joakim först. En reflektion bara angående det här med effekterna av HDs förmenta aktivism. Alltså, som Anna Skarl var inne på, att konsekvensen av Blake-Pettersson-domen och att det var 4-1 och så vidare skulle bli förvirring i underinstanserna. Det kan jag inte riktigt bedöma just det fallet, och det är ju ingen vanlig situation, vanligt förekommande situation heller. Men däremot, om vi tittar på skattetilläggsmålen, så är det en intressant aspekt på dem. De är ju, som jag då sa, lite ovanliga för normprövningsfall, för de är ganska vanliga. Det förekom väldigt många sådana här mål årligen i svenska domstolar. Vad var problemet bara som vi fångade? Ja, alltså 2010 och 2011 hade HD sagt att det svenska systemet förmodligen inte stred mot Europarätten. I en dom 2010 och ett beslut 2011 om att inte begära förhandsbesked från EU-domstolen. Jag var kritisk till båda de två avgörandena och menar att de av olika skäl var tveksamma. Först sa man att det krävs klart stöd i Europadomstolens praxis 2010. Och det menar jag var för att man ville hitta något alternativ till uppenbarhetskravet, som då var på väg att avskaffas. Uppenbarhetskravet i regeringsformen som försvårade lagprövning. Och sen 2011 så vägrade man med 3-2 att begära förhandsbesked från EU-domstolen. Och så kan man inte gärna göra som högsta instans. Högsta instans har en skyldighet att inhämta förhandsbesked om frågan är oklar. Finner man att man inte ska göra det med 3-2, så är ju frågan per definition oklar. Så det var alltså ett helt enkelt felaktigt beslut från högsta domstolen. Men det intressanta är då att i den situation som då rådde, när HD var lite tveksamt och inte gav klara signaler, och det fanns ett tryck från Europarätten, ja, då infann sig någonting som är ovanligt i svensk rätt, nämligen att underinstanserna frångick vad HD hade sagt. Alltså, det som drev på rättsutvecklingen sen, det var dels en dom från hovrätten i Göteborg, där man helt enkelt struntade i HDs dom från
från 2010 och sa att det här strider mot Europakonventionen. Och sen ett beslut från Haparanda tingsrätt att inhämta ett förhandsbesked från EU-domstolen. Det som sen ledde till EU-domstolen, att EU-domstolen sa att det här dubbla straffbarheten stred mot EU-rätten. Och då fick vi faktiskt, trots att HD var väldigt försiktigt och inväntade lagstiftaren och sa att läget inte var klart och inte visade prov på någon aktivism 2010-2011, så fick vi alltså en situation där underinstanserna frångick detta. Men olika underinstanser dömde på olika sätt. För som jag sa, det fanns ju tusentals sådana här mål som var i omlopp, eller åtminstone flera hundra, som var i omlopp i olika svenska domstolar. Och vissa följde HD, andra gjorde det inte. Det var ett mycket svävande rättsläge fram till HDs plenumavgörande som kom i juni 2013, det är ganska exakt 3 år sedan. Det är ju inte bra. Alltså när man, HD hade då i och för sig gett vissa indikationer på var man stod, men i båda de två målen 2010-2011 var det 3-2. Trots att HD då alltså var försiktig, så skapade det här förvirring i underinstanserna. Nu har vi då ett mål i Blake Pettersson, då med då en situation som inte kommer att uppstå lika ofta i svenska domstolar, men där var det 4-1. Och det är möjligt att det kommer att skapa oklarhet i underinstanser framöver. Det kan jag inte bedöma. Vi har inte haft något liknande mål som har kommit upp angående skadestånd för kränkning av regeringsformen efter det. Men att den oklarheten i underinstanserna kan alltså uppstå även när HD väljer att gå en försiktig väg. Får jag bara kommentera lite snabbt den här skattetilläggshistorien? För alltså jag tror att det finns en mycket stor enighet i juristkretsar om att plenumavgörandet från 2013, det var alldeles nödvändigt efter det här Åkblad-Fransson-målet. Och det fanns inget utrymme för att göra på något annat sätt. Men det som har diskuterats, och det avgörande där man, tycker jag, på goda grunder kan fundera på om Högsta domstolen hade en väl expansiv tolkning, det var ju det avgörande som kom sen i augusti när man beviljade resning och alltså gav den här tolkningen retroaktiv kraft till 2009, vilket har lett till, Anders, hur många resningar är det idag? Hundratals resningar där man alltså till följd av det här beslutet har släppt ut ett mycket, mycket stort antal personer som obestridligen har gjort sig skyldig till mycket grova brott. Och till följd av inte, som Joakim sa, att det var dubbla straff, utan att man hanterat de här två straffen i två olika rättegångar. Det är fortfarande dubbla straff, men nu hanteras det i en rättegång. Ska du bara säga vem du är, Anders, så att vi vet vilken Anders vi refererade till? Perfekt. Ska vi fånga några snabba frågor här till panelen? Och ni får säga vilka ni är också. Ja. Håkan Jonsson från Halvarsson och Halvarsson och tidigare i skärningspunkten politik, juridik i regeringskansliet i många år. Ni har mest berört den ganska synliga bataljen mellan juridiken och politiken, nämligen det som är lagstiftning mot domstolsutslag. Men det finns ju också sånt som sitter i väggarna och som är en följd av det här, eller som är en del av den här maktbalansen. Och från 90-talet har jag två väldigt korta citat som jag har hört själv. Det ena är från regeringskansliet tidigt 90-tal. Citat: det här var ett besvärligt lagrådsyttrande, se om du kan skriva runt det. Citat nummer två: ministerrådet i Bryssel sent 90-tal, förhandlingen rådsarbetsgrupp. Det här var ett väldigt skrynkligt kommentar från rådets rättstjänst. Då får vi sluta göra det här och göra något annat istället. Finns det någonting bakom det här? Ligger det någonting sanning bakom detta från 90-talet? Är det så fortfarande idag? Kommer det att förändras? Och det andra är den svenska lite unika domarkarriären som bygger väldigt mycket på att man går mellan de lagstiftande, dömande och verkställande delarna av apparaten, och som fungerar väldigt bra på grund av att det integrerar människor med hög kvalitet, men som egentligen är någonting som Montesquieu borde rotera i sin grav över. Hur lång tid ger ni den? Alltså, kommer det här också förändras på sikt? Kommer det här bli en sån sak som i följden av vår nya syn på juridiken och politiken kommer att förändras? Vem vill plocka frågan om att skriva runt besvärliga lagrådsyttranden? Ska vi ta någon som har jobbat i regeringskansliet? Jag skulle nog bestrida att det är på det sättet. Alltså, jag tror man i grunden tar väldigt, väldigt hårt på lagrådets synpunkter. Mm. Därför att man vet att annars får man bekymmer i riksdagen. Och det finns ju nästan alltid en opposition i riksdagen som gärna tar fasta på den typen av synpunkter. Sen kan det ju vara så att det finns en så stark politisk vilja att man ändå vill genomföra
förslagen. Och då måste man naturligtvis argumentera i förhållande till lagrådet. Men jag tycker inte att det är så väldigt konstigt. Alltså egentligen, i grunden tror jag man följer lagrådet. Sen en punkt där jag definitivt inte håller med dig, och det är den här, och det kanske beror på att jag själv är en produkt av detta, nämligen växlingen mellan regeringskansliet och domstolar. Alltså jag har hört det där argumentet förut. Sverige är ett litet land, och i den svenska ämbetsmannarollen måste ligga att man kan ha på sig olika hattar vid olika tidpunkt. Vi är många som har haft många olika hattar på oss. Och om man skulle exkludera från domaryrket personer med lagstiftningserfarenhet, så tror jag att Sverige skulle få lite större bekymmer med domarkvaliteten man har idag. Jag tycker att det är en direkt felaktig uppfattning, ska jag säga. Jag tycker tvärtom att det är berikande för domstolarna att man har personer som har jobbat med lagstiftningsarbete. Och har man jobbat i regeringskansliet så vet man det. I alla fall om man har jobbat här väldigt länge som jag har gjort, att jag utgår från att ingen justitieminister av de jag har jobbat med har en aning om vilken partifärg jag skulle kunna tänkas ha innerst inne. Och det måste man klara av. Annars blir man ingen bra domare heller. Jag har svårt. Ja. Det första kan jag säga, det var erfarenheten. Det var ju när Alliansen tog över efter 2006. Så jag vet att vi hade sett alliansmöte på våren 2007. Och så att vi diskuterade, så var det en tjänsteman som sa så här: men ni Kristdemokraterna, ni tycker ju så här. Alltså, de hade ju stenkoll på våra partiprogram, vad vi hade sagt, vad vi inte tyckte, vad vi drev i valet. Så att det måste ju ändå ge tjänstemännen som är opolitiska i regeringskansliet, att man går ju in i en ny roll och man ska göra ett så bra jobb som möjligt. Och jag tror inte att man vinner på att försöka luta sig åt något olikt partihåll, utan man gör sitt jobb och försöker snarare verkligen visa att så här, vi vet vad er vilja och intention är, och nu försöker vi ta fram den så bra som möjligt i de lagförslag. Så det jag ser i så fall, som sitter i Domstolsverkets insynsråd, ser väl mer problem med att folk inte kommer kanske tillbaka till domstolar så mycket för att man trivs så bra inom regeringskansliet. Det är väl kanske där man får ha en diskussion om det. Sen så tror jag så här, att jag tror verkligen att eller det vet jag själv, man lyssnar väldigt mycket på vad lagrådet säger. Och precis som Fredrik säger, ska man gå emot lagrådet, då är det också en ganska stor politisk förberedelse för det. För att det är ju någonstans de som har det sista ordet innan det släpps ut, och de lägger ju också en grund för en politisk debatt. Så att vet man att lagrådet är jättekritisk, det ser jag ju nu i opposition, det är ju mumma. Det är om jag kan tycka att det låter jättebra när jag läser en lagrådsremiss, sen om lagrådet tar kritik, då har jag ändrat mig totalt. Alltså det ligger lite i sakens natur. Jag tycker ändå att lagrådet har den rollen och spelar den bra. Så att man ska skriva runt eller inte, då ska du också veta att du får igenom det. Och det kanske är en fördel då, får man väl säga, med det parlamentariska läge som vi ändå har just nu. Det är att jag tycker att det finns en mycket större lyhördhet både mot remissinstanser, alltså allt som sker i beredningen, än vad det har gjort tidigare. Så att på 90-talet kanske man bara körde igenom produkter. Det är inte min bild de senaste åren faktiskt. Om vi ska ta ett exempel där man körde igenom. Ja. Nej, men på senare tid, jag tänker på migrationsfrågan i höstas. Som ju, det jag tror egentligen alla rimliga människor tycker ju att den processen inte var så elegant, så att säga. Sen kan man ha olika uppfattningar om huruvida den var berättigad eller inte, så att säga. Men det är klart att det var långt från ideal lagstiftningssituation. En oro som har funnits, eller artikulerats i alla fall, det är vad var problemet då, så att säga? Ja, det var ju inga beredningstider, lagrådet fick ett par dygn och remissinstanser blev uppringda på telefon och sådär. Och fick skjuta av på ganska principiellt svåra frågor på med vändan i samma telefonsamtal, så att säga. Detta kan, bara om vi slarvar över det lite, säga så här, möjligen motiverats av att det var någon slags nationellt krisläge. Man kan ha olika uppfattningar om det var det eller inte, men det var ju så det motiverades. Har det satt en ny standard, om jag får uttrycka mig så? Kommer det i vardagen framöver vara lättare för lagstiftaren att faktiskt runda? Och nu kanske vi rör oss lite in på framtidsprognoserna här, så att säga. Var det där en sån exceptionell situation att det inte händer på nytt? Eller är det så att det här även för politikerna har blivit så att nu känner man att ja, det kanske inte är så komplicerat ändå att göra det där varvet? Jag hoppas att det inte är, som jag ska ta till ordet, att det verkligen var en parentes eller ett undantag. Och jag tyckte också att
vad ska man säga, efter vad som har skett efteråt, så tycker jag också att man har märkt det. Det har ju skett ganska stora förändringar från vad man skickade ut ursprungligen, och jag tycker också att det har märkts i debatten att det var, och det, jag tror också att det är farligt. Vi får inte hafsa. Det är väl det som man får säga som lagstiftare. Så att det måste i så fall få ta lite längre tid. Och jag tror inte att det var bra, och jag hoppas att det inte blir någon sorts vad ska man säga, grund för någonting nytt. Jag tror att det vore en väldigt farlig utveckling. Clarence har en fråga. Ja. Och vi kan, är det någon till som har, så passa på att räcka upp era händer nu, så fångar vi några frågor. Jo, men jag skulle vilja återknyta till det som du tog upp inledningsvis, Fredrik, om liksom jordmånen för den här förflyttningen av makt till domstolarna. Och sen kan man tycka att det är bra eller dåligt, men du beskrev bland annat att vi översköljs av lagstiftningskrav, så att säga, från EU. Och min fundering är liksom så, om lagstiftaren har resurser att göra tillräckligt bra lag och ge tillräckligt bra och tydliga svar, eller vad man ska göra åt en sån här. Jag kan ge ett konkret exempel. Vi har nu ett fall på Centrum för rättvisa som handlar om en amerikansk student som har kommit till Sverige för att läsa matematik på Mälardalens högskola. Och sen några år så tar då svenska högskolor enligt en svensk lag betalt av sådana studenter. Rejält betalt, flera hundratusen kronor kan det kosta. Och då säger man i propositionen inför den här lagändringen så här att ja, om nu svenska högskolor och universitet ska ta betalt för vad det kostar, då kan det mycket väl vara så, då kan det ju vara så att det uppstår ett avtal. Och vad händer då? Då ska då dessa studenter som kommer från andra länder ha avtalsrättsgrund att kräva tillbaka pengarna om utbildningen inte håller måttet? Ja, oj då, det är ju en jobbig fråga, så den skjuter vi över på rättstillämpningen, står det så att säga. Man identifierar en knepig fråga, men man lyckas liksom inte lösa den. Och då undrar man, vad beror det på? Och det är klart att i en sån situation, när lagstiftaren själv, apropå, vad står det här? Står det kapitulerar eller vad står det för någonting? Abdikerar. Ja, då har man ju uttryckligen abdikerat i den frågan. Och då måste ju så att säga domstolarna ta tag i den frågan. Och det sker till ett pris. Och i det här fallet så sker det till ett pris om 500 000 kronor till att börja med för den här stackars studenten som krävs nu på 500 000 kronor i advokatkostnader av motparten. Och det är ju inte så många som har möjlighet att driva sådana processer. Så skulle ingen kunna göra det, så skulle vi aldrig få något svar. Så modellen har uppenbara brister. Och då blir det så att säga min fråga till panelen, och kanske främst till dig som inledde med detta, Fredrik. Finns det behov av att titta på, så att säga, förstärkningar i lagstiftningsprocessen för att inte den här typen av brister och luckor ska uppstå? Så att man kanske slipper lite av de mest infekterade frågeställningarna kring balansen mellan juridik och politik. Alltså, om man tittar på regeringskansliets lagstiftningsapparat, så har den vuxit väldigt, väldigt kraftigt under tiden efter EU-inträdet. Men väldigt, väldigt stor andel av det arbetet är Brysselrelaterat. Och jag tror att effekten av EU-inträdet har blivit att utrymmet för nationellt baserad lagstiftning har minskat faktiskt. Och detta är en i grunden ganska olycklig effekt som jag tror bland annat leder till den här typen av konsekvenser som du är inne på. Sen om lösningen är mer resurser, det vet jag inte. Men jag kan säga som hur vi ser på detta i domstolarna, att står det så i en proposition att denna fråga får överlämnas i rättslämning, då ser vi ju ett väldigt, väldigt tydligt mandat att avgöra frågan. För det ligger ju i själva lagstiftningen, och det ser man ju hela tiden. Det har jag själv gjort mig skyldig till som lagstiftare och rättschef i departementet, att man säger oj, det där var krångligt, det där får vi nog lämna, tror jag. Och så hoppas man att domstolarna löser det på ett smart sätt. Utan att gå in på det här konkreta exemplet. Men alltså, du har helt rätt i detta. Att jag tror att om man ser på det ur ett nationellt nyttoperspektiv, så skulle det vara bra om vi hade mer resurser för nationellt baserad lagstiftning. Caroline, sen tänkte jag, ja. Nej, men jag, om jag bara ska också ge en liten framtid. Jag tror att alltså, nu gjordes det förändringar gällande grundlagar. Då var det ganska mycket diskussion då gällande ska vi ha en konstitutions- eller författningsdomstol eller inte. Och då var det väl inte kanske alla som var lika positiva. Men jag tror att nu, framförallt när vi såg de här debatterna gällande personlig integritet, där man någonstans funderade på, var det här verkligen politiska debatter som skulle ha varit? Eller skulle det kanske skett en prövning om hur balansen skulle ha skett? Så tror jag att det som ligger
framöver i politiken i förhållande till juridiken, det är nog konstitutions- eller författningsdomstolen, om vi ska ha det eller inte. Och jag tror att det låter annorlunda ut i politiken än vad det gjorde för 10-15 år sedan. Så det blir spännande. Om vi tar det som en krok för den sista, om det inte är någon som vill slänga upp en hand nu. För den sista runda där vi kan börja med Joakim och som blickar just framåt. Dels, var tror ni att vi befinner oss så att säga om en 10-15 år? Eller var skulle ni vilja att vi befann oss? Och vilka eventuella reformer skulle vara mest önskvärda så att säga, för att nå dit? För att kroka i författningsdomstolsfrågan så vet jag att du, Joakim, inte är så förtjust i den tanken exempelvis, utan vill stärka lagprövningen på andra sätt. Men 10-15 års perspektiv, vart borde vi dra och hur tar vi oss dit? Och sen går vi den vägen runt. Ja, jag ska ta upp tre olika saker då angående vad som har sagts här. För det första, så vissa saker är ju inte nya, vissa saker återkommer i debatten. Bland annat det här med att lagstiftningens kvalitet har försämrats till följd av EU. Medlemskap och annat. År 2004 så skrev Hans Danelius och Dag Victor en artikel i Svensk Juristtidning. De hade då suttit i lagrådet under några år och underkänt eller kritiserat väldigt många lagförslag. Och de diskuterade då lagstiftningens försämrade kvalitet och hänvisade bland annat till EU-medlemskapet som förklaring till varför lagrådet måste kritisera lagstiftning så ofta som skedde. Och också det, redan då fanns det med i bilden, och det är möjligt att det är resursbrist. Det är också möjligt att det helt enkelt är svårt att förena olika lagstiftningstekniker. Men är det då så att resultatet blir en svensk lagstiftningsprodukt som brister, så vidhåller jag att då är det domstolarnas sak att tala om att så är fallet och i så fall kanske underkänna den lagstiftningsprodukten om det behövs. Det andra, som jag vet inte riktigt om jag håller med Caroline, vi ska blicka lite framåt. Det är det här om författningsdomstol. Det är också någonting som låter som ett eko från det förflutna från KD. Jag minns framförallt din företrädare, blir det väl då, som rättspolitisk talesperson, Ingvar Svensson. Som ju satt med i en del utredningar kring millennieskiftet och sen också inledningsvis i grundlagsutredningen. Han var ju nästan en enfrågeperson kan man säga, för att för honom var det författningsdomstol eller ingenting. Antingen skulle man ha en författningsdomstol, jag tror att han hade blivit uppmärksam på den tyska författningsdomstolen som hade kritiserat den tyska abortlagstiftningen, om man ska vara ärlig. Jag tror det var därför han var så förtjust i den. Men blev det inte någon författningsdomstol, så ville han inte ha någon normprövning överhuvudtaget. Och det är ungefär tvärt emot vad jag själv tycker. Att jag förordade då att de svenska domstolarna skulle få en starkare lagprövningsrätt, och så har det ju faktiskt blivit också, vilket jag tycker är bra. Men då tror jag kanske inte att Sverige, som ett relativt litet land med ett begränsat antal normkonflikter och begränsad intensitet i de normkonflikterna, om man jämför med USA kanske, eller om man för den delen jämför med federala stater där man har en riktig författningsdomstol som i Tyskland eller Österrike eller i viss mån Italien, ja, då tror jag inte att behovet egentligen är så starkt av en författningsdomstol. Det kan också vara lite svårt rent organisatoriskt att bygga upp den och se hur den ska passa in i det befintliga domstolssystemet. Utan jag tror alltså helt enkelt mer på och hoppas på att utvecklingen ska fortsätta, att den förstärkta lagprövningsrätten, som ändå blev en konsekvens får man väl säga av att uppenbarhetskravet togs bort 2010, att den fortsätter att utvecklas och att man även i fortsättningen kan ha intressanta diskussioner om enskilda fall, men att det här blir ett mer normalt och ett mer vedertaget inslag i det normala rättslivet, så att säga. Sen angående din fråga... Ska jag bara få en liten replik där? Nu sa att jag hade konstitutionsutskottet, ska bara sägas. Och jag tror att, om jag ska vara ärlig, så tror jag att just när vi hade de stora diskussionerna förra gången när det liksom gällde personlig integritet, FRA, men jag tyckte även nu förra sommaren när vi pratade väldigt mycket just om terroristlagstiftning, då känns det också som att juridiken och politiken går in i varandra. Där det är också, jag tror att det här är också sådana frågor, framförallt om det kommer saker från EU-nivå, där det inte är bara en juridisk eller bara en politisk bedömning, utan just där vi då verkligen skulle ha ett värde av en konstitutions- och författningsdomstol. Och sen så tycker jag det att vi politiker kan krångla till och säga så att det här går inte in i vårt system. Men jag gillar kanske inte riktigt så här när jurister gör, utan jag tror så att det finns ett värde av det, då måste det kunna lösas också. Och jag tror som sagt att jag tycker att debatten efter 2010 har inte visat att det skulle behövas mindre, utan att den fortfarande faktiskt behövs. Okej, jag hade en liten punkt till bara. Ja. Och bara för att, nu låter jag på mig någon slags förklaringssatt där, men man kan säga skillnaden mellan era modeller här då är väl egentligen att I din modell så skulle en konstitutionsdomstol kunna pröva en lagstiftningsprodukt, alltså abstrakt, utan att det egentligen finns något konkret fall som aktualiserar prövningen. Så man dömer av, är den här lagen förenlig med konstitutionen eller är den inte det? Men alltså, din modell
som jag känner rätt mycket för, har ju den, bygger på att det kommer enskilda fall till domstol, att det prövas där. Men då kommer man möjligen miste om, så att säga, den här då abstrakta möjligheten att det, redan från början döma av om en lagstiftning så att det stämmer överens eller inte med. Jag vill bara kommentera det du sa. Och sen den sista. Jo, angående migrationsfrågan och det som var uppe i höstas i riksdagen där lagrådet då kritiserade lagförslaget. Det gällde ju dels att beredningen skedde för snabbt, precis som du var inne på. Det tror jag i och för sig, om det är det enda problemet, så tror jag i och för sig att det är svårt att åtgärda det i efterhand i domstol. För att om lagen som sådan håller tillräckligt god kvalitet, så är det kanske inte ett argument som håller sig i domstol att beredningen var för dålig. Men frågan, det finns ett annat problem också. Det var man ju medveten om. Man sa att det här är en krissituation, vi måste göra detta nu. Och det var väl inte tillräckligt utrett om det verkligen var en sådan krissituation. Det var väl allmänt godtaget politiskt kanske och bland befolkningen i stort att något behövde göras på kort sikt. Men rent juridiskt tyckte väl jag att just den aspekten var otillräckligt utredd. Och då är egentligen frågan inför framtiden, eftersom du ställde den frågan, är det här någon slags test eller inte? Ja, det tycker jag är, kommer de här åtgärderna med gränskontroll och annat att förlängas 6 månader till, utan att man på någorlunda trovärdigt och fullständigt sett utreder om det verkligen är nödvändigt, om det är en krissituation som motiverar sådana åtgärder och avsteg från EU-rätten och så vidare eller inte. Det kan man kanske acceptera när det var en väldigt tidsbrist i höstas, men jag tycker det är mer olyckligt om det skulle permanentas. Fredrik, framtiden? Ja, jag kan ju tycka att kombinationen lagrådet och lagprövning i enskilda fall är ganska bra. Kanske ganska bra kombination så som vi har det. Framtiden för domstolarna kan vi säga så här att domstolar är det inte någon revolutionär verksamhet, utan vid hovrättens 400-årsjubileum så skrev Kjell-Åke Moder lite omskrivet att Svea hovrätt var en stark aktör, byggde på att det hade inte hänt någonting från 1614 till 2014. Det var samma verksamhet som bedrevs, och jag ser framför mig att det inte är domstolarna som det ska ske en revolution. Däremot kan jag hoppas att som jag varit inne på, att vi får parlamentariska förutsättningar att bedriva långsiktig rättsvård. Det skulle verkligen vara någonting att längta till. Caroline? Nej, men jag tror också att det är viktigt med helhetsgrepp. Nu jobbar jag framförallt med bostadsfrågor, och där finns det en ganska stor konsensus om att det finns ett värde att liksom saker och ting står sig över tid. Jag kan ibland undra varför man inte riktigt ser så kanske på straffrätten eller andra delar av juridiken. Jag tror framförallt om liksom man ska gå igenom alla de här hyllvärmarna som ligger, som det finns i mängder. Jag får ju höra det ganska mycket att ja, men just straffrättsfrågor prioriteras alltid. Civilrättsområdet som jag har nu, civilutskottet, det händer aldrig någonting. Och utsökningsbalken, alltså, alla tittar på sitt lilla egna. Men jag tror att ska vi också börja gå igenom det som ändå har gjorts, där det är väldigt mycket bra utredningar som ligger. Då tror jag också att det behövs en större samsyn och helhet. Och med det sagt så behöver vi inte fortfarande finnas politiska skillnader, men vi behöver kunna liksom driva processen framåt. Just nu känns det ibland som att den drivs inte framåt, utan man försöker snarare försöka hitta olikheter för att stoppa processer istället för att driva den framåt, och det är olyckligt. Det får bli det sista ordet från panelen idag. Stort tack för att ni tog er tid att vara med. Stort tack till alla som tog sig tiden att komma hit, också då 12 minuter över tiden för, som var utsatt för ungefär hälften av er. Vi hoppas att vi får se er igen. Vi skickar ut en ny inbjudan till ett nytt seminarium med en ny konstitutionell fråga någon gång i skiftet, kanske september-oktober skulle jag tippa. Stort tack för idag och på återseende.